Grannen i Hammarby, Rebecka, har en hund som heter Sasha som vi har hälsat på en gång när Elliot var liten. Men nu så stod de inne i våran hage här. Jag tror att det är Rebecka som har sagt åt Kalle att han kan släppa Elliot. Sasha är lite äldre och jättebra att uppfostra. Så Elliot har redan lugnat ner sig från att ha varit hur sprattlig som helst. Här är nyttigt. Hoppas att vi kan göra det här lite, någon flera gånger. Så hon säger till honom. Ja, det var roligt. Ser du? Bästa uppfostringsmetoden så är det ju en hund som är lite äldre. Åh, vad kul. Han är inte så kaxig när det gäller alltså.